inte kunde avla det här barnet alldeles själv, och slapp du överhuvudtaget av göra mig med karan. Det är det jag som är omänsklig. Du kanske till och med tycker att du hade rätt att skaffa dig en älskarinna. Sluta nu! Jag tycker du borde gå hem och duscha kallt och tänka på någon annans känslor än dina egna. Din fru till exempel, eller mina. Men Kim. Här får du ett erbjudande att ta över. Men du verkar inte förstå vad det innebär. Ja, men det är ju just det jag gör, pappa. Vad är det som pågår här egentligen? Vad är det ni håller på med? Men hur ska jag kunna lita på dig i framtiden, Birger?